Jag har varit på semester, jag har varit på Roskildefestivalen och sen så åkte jag nattåg från Köpenhamn, vilket var den värsta jävla resa jag varit med om. Vad hände då? Nej, jag blev bakfull på vägen. Oh. Och jag hatar åka tåg när jag är bakis. Och hamnade i Stockholm, sov några timmar, gick upp och då gick jag till Gärdet där de hade Lollapalooza. Så min söndag kan jag säga dig. Jag gick 100 steg och det var från sänga till soffa, från soffa till dass till kylskåpet till soffa. Men så gjorde jag inte den söndagen kan jag säga. Men nu är det en ny vecka. Ja, nu är det en ny vecka. Och vad händer då? Ska jag byta ut en trådlösvärmepump. Då har de solceller som kommer ner. Så har vi med oss. Tja! Det här tjommel. Kan du se det, Henrik? Tja! Ludvig. Ny aktank för värmen. Ny aktank varmvatten. Ny innedel, ny värmepump. Och en ny utedel då. Det som är planen idag är att riva ut allting. Ställa allting nytt på plats. För vi måste jämna ut det där med lite packsand och lägga nya plattor och få det fint och snyggt. Sen så vet jag fan vad vi ska. Ja, sen är det bara att köpla. Den delen då, man ska finnas i rör så det fungerar. Men jag är assisterad lite, så jag är elektriker. Mm. Så att, jag förbereder mig här för jour i Göteborg. Jag tycker om mina sexiga skor. För det var lösning sen fredags. Bandband. Varför har du gjort så för? Ja, men de gick ju så nu. Har de på det på i helgen eller? Nej. Nej, de går av på fredag klockan 16.00 och sätter inte på förrän måndag. Ja, säg 06.45 i alla fall. Ja, men här kommer ju värmen in. Så jag fick ju ringa till honom, så de har ju en golvvärmeslinga. Så vi har fått stängt av den cirkpumpen. Sen så har vi solceller, här har vi sjunten då, hela fadrutta. Så den så ska vi bygga om då, så den går in i aktanken som kommer stå. Här. Aktank, vad är det? Eller varmvattenberedare. Så det ska ju vara självförsörjande på sommaren då. Att solcellerna ska ta över och göra varmvatten. För värmen använder du inte på. Då är det nog allvarligt fel. Och den nya då, som kommer, den ska ju bara hängas upp på väggen. Så får man se. Jag har ju kopplat ur elen och allting. Så jag stänger ju bara av ström fram hit. Alltså jag har kopplat ur allting då. Så nu ska vi bara fimpa alla rören då. Dra ut skiten och göra i ordning här för den nya då. Här ska elektrikerna få bort då. Så har vi bara kvar den här styrningen då, som ska kopplas ihop med börsvärmepumpen då. Och det är elektrikerns problem, inte mitt. Vad är ditt stora problem? Mitt stora problem? Ja. Jag har ju aldrig problem, jag är så jävla duktig jag vet. Innerdelen har inte en egen tank, för att det varit en sån här tank. Och då hade den inbyggda tanken till innerdelen hade varit överflödig. Så här har vi tanken som solslingor och allting ska gå in i för att värma upp. Här är utedelen. Det är plåtar och allt möjligt. Här har vi elinkopplingarna där. Där är arbetstanken för värmen. Och där uppe ligger det lite lådor också. Ja, men det är bra. Då har vi styrventiler och hela den biten och smutsfilter. Bosch hjälpte till och gjorde en ny flödesschema för att vi hade solslingorna. Och de vill vi använda för nu det blir ju varmare ute och solen lyser väldigt mycket. Så det är ju alltså, gratis energi att ta tillvara på för att värma upp vattnet. Det är hur bra som helst sommartid och även höst och vår. Och använda solfångarna till att värma upp tappvarmvattnet så att köra så lite som möjligt med el och kompressor och alltihopa. Det är ju hur bra som helst. Den är pålitlig, lätt att installera och ja, det är bra grejer liksom. Kommer finnas, finns bra support och bra service på hela den biten. Så får vi göra service och alltihopa på den och underhåll. Så blir det, då kommer den funka hur många år som helst. Vad är Håkan då? Han kommer imorgon. Han håller på med lite vedhantering. Vi var där nere i helgen och körde. Jag var där. Mina barn och min fru var där. Min bror var där med sina barn. Ja, det här är ju perfekt. Va? Avanten. Massa trälådor. Vi packar och staplar ved. Och nu helt plötsligt så börjar jag få lite utrymme här. Här var ju ett berg av ved nästan ända upp till det där golvet förut. Nu har vi kommit ner till golvnivån. Jag har haft sommarpersonal som har varit här och jobbat. De har gjort ett fantastiskt arbete. Sen har jag ju 30-40 pallar där inne i den byggnaden med ved. Så att, nej, men det rullar på. Det rullar på riktigt bra här. Och här är den som jag handklyver. Och så tar jag lite hjälp av den när det inte går att handklyva längre. Så det här rullar på riktigt, riktigt bra. Sen har jag bara lite timmer kvar här ute då. Plus en 50 kubiktimmer till på ett annat ställe då. Som ska köras upp då. Det här har jag ju bara börjat
nagga lite i, som man säger, va? Jag har tagit en 20 stockar kanske eller sånt, men så är det inte. Så att, nej, det finns att göra. Det är väl underbart. Barnbarnen och barnen har ju perfekta sommarjobb. Kanske inte barnen så mycket, men barnbarnen i alla fall har varit här och jobbat. Det är jättebra. Nu ska jag till Stockholm imorgon och köra på. Han på dem håller på och byter en värmepump. Och vi har nog en jäkla massa jobb att göra, tror jag. Jag märker att det ringer, det kommer in arbetsordnar och ja, vi behöver ju rutinerad personal. Speciellt i Göteborg, där har vi bara en elektriker. Ses! Ja, alltså duken gör ju sanden, den här sanden som jag ska ha för att göra så att det blir jämnt och bra. Gör att den sticker inte iväg någonstans. Mm. Det ringer inte ner. Nu ska jag tömma glykolen från solcellen. Då har jag stängt upp då, så slipper vi tömma hela vägen då. Ja, det här är ju solcellen, det här går ju in. Det cirkulerar, det är ju det. Är det glykol till det? Ja, det är ju upp. Det går ju rör upp på taket och så... Du tar det upp värmen och sen så går det ner hit och sen så värmer det. Så nu måste jag ju bara bygga om det så det ska gå direkt till akttanken som kommer stå där då. Sömralvåret så ska ju inte pumpen behöva typ dra någonting. Det är bara cirklar som kommer gå typ. Och sen så är det bara att börja riva upp den här jävla bjässen också då. Är du redo? Jag är redo. Jag är redo. Ja, det är jag. Här kommer glykol. Ja, det måste du göra för det är tryck som ligger på här. Jag börjar för att öppna här nu när jag trycker på då kommer det spruta den här glykolen överallt. Jag får ju linna på nya anslutningar. Nu är bara kolla vad det är som sitter innan. Vi får se. Kommer det bli ratad på Facebook eller Youtube då? Det är ju vad som är dömd i höbå och drar oss an i öllen, men det ska vi ju fram på. Skulle vi ju gräva också lite för att kunna lägga ut plattor och ställa ut delen på ett schysst underlag. Emil tror jag hade sand och så i bilen. Första steget blir att vi flyttar ut alla grejer. Lyfter ut pannan och utedelen. Ställer det här i säckar. Ringer Bobcon så att de får komma och hämta det. Gräva och till en yta lägger ut lite plattor här så vi får en schysst yta för utedelen. Det är för den nya utedelen. Kollar du där borta sen så ser du att den står inte ens rakt till att börja med. Sen så står han inte på alla fyra benen heller och det är ganska mycket, många kilon som ska stå där. Och du vill ju ha den rakt, den ska ju stå rakt. För det är alla en kompressor och det är en eller andra, det är den jävla växel och det finns mycket skit i den. Så det är bra att det står rakt. Så då ska vi packa upp med sand och så slänger vi dit nya plattor så vi får den rakt alltså. I städer sen. Jag är en elektriker för en gångs skull. Att vi inte har någon spänning på här. Så det kommer in strömmen här på ovansidan brytan. Ingen spänning här mellan någon pol. Undersidan är inte heller någon spänning här. Så nu har jag stängt av rätt säkert nere i centralen. Och så ser det ut när den har kontakt också, om det är kontinuitet. Plocka bort den här. Så in med det nya. Upp med arbetsbrytare innan. Och en anslutningskabel från den sen. Ludvig har brutit strömmen. Plocka bort den gamla elen. Hänga upp den nya. Börja se på hur vi ska dra kablarna. Sätta upp säkerhetsbrytaren och lite sådana grejer. Nya avstängningar. Så vi kan släppa på vattnet, för det är varm och kall som går ut ifrån, som kommer ut från den nya tanken som var här då. Men det är bara en vanlig sån. Öppna, stäng. Kallvattnet, varmvattnet är ju totalt borta just nu. Men så kan man låna toaletten och sånt där. Men du går för elektriker där borta. Vad ska de göra? Jag ska bära ut alla gamla skit. Jag får gå och hjälpa dem sen. Men vi drar lite ut på tiden. Ja, du ser vad snyggt de liner upp här. Kolla bara på brena ute i video. Så jävla snyggt. Fy fan! Vad är det? Det där är ju... Istället för att ha den där displayen i de här... Så, det här är ju en... Det här blir som en sån här design... modell blir det när de blir så här... Vad heter det? Med behållaren? Beredaren? Beredare, ja. Utan att vi har ju beredaren vid sidan av istället. Så då kan man ta sån design look, kostar inte mer, får en väldigt schysst, snygg display, glasfront, mycket trevlig variant. Bosch. Fan, rakare än så blir det inte. Är han på? Vem vet? Det blir ganska bra höjd, pille på. För sådana som är 2 meter, helvete också. Tänk aldrig på att det finns sådana som är kvartare, men jag ser ju aldrig dem inte. Ingen ner till. Nu är det löst. Vi ställer här så det inte blir en jävla skråma på den här. Nej, men vad fan, jag behöver chefnyckel den lille. Vet du varför storken står på ett ben? Nej. Annars skulle den ramla. Men fan vad dåligt. Och vet du vad kannibalen sa när de här som knödde sig förbi på spårvagnen?
Är du god eller? Ja, det är en följare faktiskt som kollar på det här. Som jag spelar en del med. Ja. Spel och sånt. Så han brukar kolla på det. Han sitter alltid och drar massor med sådana här bra, torra, tråkiga göteborgsskämt. Du kan ju lägga några kommentarer med några sköna göteborgsskämt här. Det är, jag tror många som uppskattar det faktiskt. Mitt favoritskämt. Ja, ja. Varför brandbilar är röda? För att de måste visa slangen. Jag har aldrig sett något vackrare när Hampus jobbar. Sällsynt. Vad har vi kvar? Utedelarna ska bara beredas och ställas på plats. Där sen ska vi börja dra lite egel och lite mer och skit. Jag har satt upp en brytare där. Så att det hängde ju vag och sånt innan där på kabeln. Jag klippte av den och hängt upp den liksom. Så att ska jag koppla in. Så det här är en anslutningskabel bara som man ska koppla in på plintarna här. Så det här är liksom färdigbyggt. Och så finns det plintar för oss elektriker att koppla på. Så gäller att man kopplar rätt och sådär, så finns det lite olika byglingar för i olika länder om man har olika elstandarder i vårt kära grannland till exempel, så att det inte är förinställt för norsk el så brinner upp eller något. Det måste ha en elektriker att göra det här. Jag kommer ju köra matning till det här och så kommer jag även köra lite styrkablar och sånt också. Och styrkabel, vad är det? Ja, det är för att ytterdelen ska kunna prata med innerdelen och så ska man ha givare så här, så att när det är sol ute så ska man inte ha fullt ångande element på insidan, utan då ska du ju känna av det själv. Så ska du känna av det själv liksom, så att det inte blir för varmt där inne helt enkelt. Just den här, det är till och med så att den här lådan har en sån här gul blixt där. Ah. Den får man inte ens öppna liksom om man inte är behörig personal så att säga. Vad man säger? Frisk kopplat hälften brunnet eller vad man säger. Ludvig är med här nere och får vara med och göra den här för att få lite grepp om just installation och allt jobba på den här. När man inte har gjort det förut så när man kommer ut och ska felsöka så är det skönt att veta att ja, men den här kopplas in så här och den funkar så. Så han är ju egentligen ledig. De har ju semester och skulle vara här uppe kring, han och hans fru. Så sa vi att kan inte du komma in och vara med och göra den här installationen? Så jo, absolut. Så passar det jättebra. Så han får koppla, jag är med och hjälper till där det behövs. Men så att han får göra allting och får veta hur liksom, ja, givare och hela den biten. Och det är ju olika namn och vi kan sitta och leta lite i Bosch, deras den här portalen med alla ritningar och scheman och hela den biten, för då får man lite så här, hur man letar upp information när man är ute på kvällen eller någonting och ska felsöka, så är det också jävligt skönt att veta att det finns en väldigt bra kunskapsbank från Bosch med att hitta alla ritningar och vad som kan vara fel och fel koder i hela den biten. Så det är toppen att han är med och gör det här. Vi kopplar in strömmen nu till det här och sen får vi har lite VP-rör och sånt med oss, så vi får börja dra ut lite givare och sånt och dra strömmen till utedelen, signalen till utedelen. Sen väntar vi lite grann på att Emil kommer, han hämtar upp material då. Och sen när han har kommit så börjar sätta sina rör, så kan vi börja sätta trevägsventilerna och cirkpumpar och de sakerna som ska in och få fast lite givare på rören och sen då kan vi koppla in dem också vart efter. Ja, men vad fan, det var ju lite sån här jävla skitgrejer. En skulle ha bort radis så att han kunde måla väggar bakom dem på ett stort när vi är ett radhus. Andra var inne i stan, så fanns det en restaurang läckte från en balle från vredet. Så det slutade med att vi fick klippa hänglös och skit och slav inkommande. Så bytte jag den på 20 minuter bara lite snabbt så. Här bakom har jag två gänger. Så då ska jag köra övergången och sen så kör jag Orpec. Och sen så isolerar jag det hela vägen in, hela vägen fram till värmepumpen som hänger precis innanför väggen där borta. Kopplar ihop. Sen så ska jag börja dra värme då. Och den historien får vi se hur fan vi löser. Jag har ju fått ett flödesschema på så sätt. Vad är ett flödesschema för någonting? Det är bara hur riktningen är bort allting ska gå. Som från pumpen ut till utedelen, pumpen till varje, ja men till volymtanken och slingtanken. Och sen så ut på värmesystemet då, och sen ut på varm- och kallvatten då. Och men alltså gör det jävligt bra, tänker jag. Så det är väl det. Ja. Det är Säffle vi snackar med. Det är Säffle vi snackar med. Det vet du kompis. Alltså en gammalt där. Ut från huset, in till huset. Och då står det ju även vilken som går ut ifrån pumpen. Och den som går ut från pumpen ska ju in här. Till utedelen. Och sen ska den in och in i pumpen då. Så sätter jag övergångar och sen så drar jag Alupex-rör längs med vägg med isolering. Fortfarande ingenting man borde göra själv om du inte är kunnig. Som sa, det är väl den uppkommande frågan, hur mycket kan man göra själv?
Du kan säga det så mycket du klarar av. Då har jag alltid en extra gång. Jag har alltid läcka en gång på... Äpplen ska ju alltid sonka tre gånger. Han är ett och ett halvt över mindre än vad jag är också. Så jag är ju lite mer... Jag ska... Nej, jag ska inte vara taskig. Han är duktig, den lille ponken. Ja, men tjena allihopa. Äpplet ute på jorden då, som vanligt. Jag håller på med lite med en varmvattenbredare som har sprungit läck. Så nu ska vi hänga med och se hur det ser ut där. Vi har börjat med proppa ena sidan. Så att häng på, får ni se. Ja, här har vi då varmvattenbredaren som har läckt. Den har spruckit hål, gått hål inuti då. Det är inte så mycket man kan göra åt den här tyvärr. Så här har vi proppat bort kallvatten in i bredan. Och vi ska även ta och proppa bort varmvatten ut. Och anledningen till att vi proppar bort varmvatten ut i den här, det är för att om det skulle vara så att en kran går baklänges, att det trycker ut kallvatten via varmvattensidan, då finns det risk att vi fyller bredan med ännu mer vatten. Och det vill vi inte. Så ska vi kapa röret där och proppa på bägge sidor. Så att vi inte kan få något läckage här inne. Så där har den satt en propp då. Som ni ser här inne så finns det ju ingen golvbrunn heller. Så att jag läckte ut ganska mycket vatten. Det är vatten under parketten i köket som antagligen kommer att bytas också. Men här har vi då dragit en slang från en urtappning. Som vi ser här. En vanlig garderingsslang. Så går det här. Och så rinner ut sakta men säkert här. Så den kommer få stå på här under natten. Så att inte vi behöver lägga tid och pengar åt kunden på att stå och titta på medan vattnet rinner ut. Onödigt. Och sen så har vi erbjudit att vi också kan hjälpa dem att byta den och fixa den med avlopp och så vidare. Eller om det kommer någon annan, märker vi. Men nu ska vi ta och proppa varmvattnet ut då. Nu känner jag faktiskt att det här röret är lite ovalt här. Så det här kommer jag inte vilja kapa. Utan vi jobbar så här. Tar ut den. För den åt sidan. Vrider den lite grann så vi får plats bra med proppen. Vad har vi här då? En helt vanlig provtryckningspropp. I storlek 22. Smörjer vi upp den lite extra, lite fint sådär. Där, titta så bra. Så blir den. Och så smackar vi på den här på. Okej, tala om för er också att det ångar och är lite varmt här kan man lätt säga. Ifrån varmvattenbredan som har stått på. Det är lite halvgött. Det är som att vara på Bahamas. Så, ska vi ta med skiftnycklarna här. Nej, vet ni vad? Vi kommer få kapa den här. Jag känner att gengången på det här inte är något bra. Det är inte samma gengång. Vilket betyder att då kommer den här inte hålla tätt. Så då får vi ta bort den igen. Ja, gängarna är fortfarande schyssta på så vi behöver inte hämta en ny propp eller bara. Jag sticker in den här så det blir lite lättare för oss att kapa. Och så kör vi så här. Den gamla hedliga bågfilen här. Lägger ett litet snitt här. Här är den faktiskt hyfsat rund. Så, nu börjar den klämmas istället. Så tar vi och lossar här. Så. Blir lite lättare. Sitter den inte i spänn. Och så tar jag bort den gamla muttern. Och så kör vi lite med den här. Och så kör vi provtryckningsstopp och kör vi lite mer smack på den. Det är lite lättare att dra åt också. Så. Hitta. Like a glove. Flytta undan lite så vi får lite plats att jobba på också. Kan ju vara bra. Kan ju vara värt att nämna att vi har ju stängt av vattnet också på inkommande. I och med att det här är ovanför kopplet då. Hade vi inte stängt av vattnet på inkommande, då hade det sprutat vatten ut genom kallvattenröret. Här hade väl kapat det. Så det måste man tänka på. Sådär. Där då. Så vi släpper lite försiktigt på de här ventilerna. Vi fick faktiskt stänga den här ventilen också tyvärr. Så vi kollar upp här. Inget läckage än så länge. Bra. Så här kommer det ut vatten nu. Så stänger jag av. Så. Här uppe ser det ut att vara tätt. Toppen. Ja men sådär då. Då var vi klara. Varmvattenberedaren är tömd och klar. Vi har proppat allting, vi har slagit på vattnet och vi har tätningskontrollerat.
Kunden är glad, jag är glad. Det tar vi ikväll. Gör. Givaren sätter ju där för grund av soluppgångar och allt sånt där som inte den ska vara... Där alltså vadå? Norr eller? Precis. Sola går upp och sen så har du skugga. Den ska sitta i skugga. Men varför givaren ska sitta på norr? Ja. Det är för att solen inte skiner på norrsidan. Du får ingen solstrålning på givaren då när den sitter på norrsidan. Det är därför den ska sitta på norr. Så inte det blir för falska temperaturer. Så om det är minus ute, kallt vinter, så kan ju solen ligga på södra sidan. Ja. Och då känns det ju, blir det ju, kan det bli varmt efter husväggen. Ja. Men det är ju fortfarande kallt i luften liksom. Så att du vill ju inte att givaren ska tro att det är 25 grader ute. Och, men det är faktiskt en 4 minus. Mm, mm, därför sitter den på norrsidan där solen aldrig skiner. Ja, det är klart. Ja. Ja, det är ganska logiskt. Får vi ha koll på kompassen och väderstreck? Nu! Ja. Väderstrecken som leder mig till bilen. Jag kan hämta och börja upp, så jag kan börja dra lite rör! Jävlar, och lite snus måste jag då, annars kommer jag fan ingen vart. Jag har ju en annan Merca, men den här kameran, den verkar ju vassare alltså. Den är ju, det är som våra GoPro-kameror tycker jag. Det är ju jättebra. Nej, men jag har varit inne en sväng på kontoret nu, jag var hemma igår, vedladan, skötte vedhanteringen med barn och barnbarn. Det går ju för fullt där nere nu och nu har jag varit och hämtat lite grejer på kontoret, för jag hörde att Säffle hade något strul med dojorna. Han har även jouren och han hade ingen stege. Så det är ju som en liten barnstuga så där man får ta hand om barnen liksom. Dojorna funkar inte, de har glömt stegen och ja, men ni vet ju det är liksom. Man måste skriva namn på allting och vara med och klippa och klistra. Så är det ju. Nej, men det är roligt. Nu ska vi in och titta här. Hampe och Säffle och Ludvig från Göteborg håller på att installera en luftvattenvärmepump med en extra slingtank för vakuumrörssolfångarpaneler som finns på taket. Det blir lite special. Och kunden här har ju velat haft allt det här utbytt då, så att han får riktiga grejer. Så nu håller han på med en Bosch luftvatten och det ska bli jättekul att titta på hur tekniken kring det här ser ut. Och så ska Säffle få sina skor och en stege. Och då så kör vi som ni ser elbil. Ja. Säffle ska få en ny stege, en sån här, som min kompis Kai har skickat, ja, ljuset. En Vibe, sån här som man fäller ut, jättefint. Och så ska han få ett par nya pjuck. Nu vet jag inte om det där var rätt storlek, men han har ganska stora fötter, vi chansar på den, vi får se. Och så Hampe här, och så Göteborgs Ludvig här. Han kunde tydligen släppa några dagar och åka med upp och hjälpa till att installera den här värmepumpen, vilket är jättebra, så han får lite kunskap om det, så vi kan installera Bosch luftvattenvärmepump. Här har vi Ludvig. Kan vi installera Göteborg nu? Det är några kunder som har hört av sig och det är alltid kul. Var fram och knacka på bilen? Ja, eller? Men typ. Jag skulle ut och hämta en grej i servicebilen och så bara, kan du komma nästa vecka? Nej, jag tänkte åka på semester. Kan du åka och komma imorgon då? Okej. Okay. Och du löste det? Ja, ja. Fan vad bra. Vad var det för jobb då? Ja, flytta lite doser, någon som skulle renovera ett kök. Och här har vi Emil då. Jag hörde att du hade någon stök med dojorna. Ja, jag fick ju... Den här sprack ju. Den här linjen, vad man ska säga. Alltså till snöret sprack ju. Ja, i fredags. Sånt kan hända när man använder dojorna mycket. Det slits, det är naturliga grejer. Så enkelt är det. Du bytte den där själv. Ja, ja. Kan du serva mina dojor då? För jag har försökt byta på mina kängor. Jag fixar inte det. Jag har ju fått av min kompis Kai ett gäng sådana där, för man kan behöva byta dem ibland. Ja, vad tog det 20 minuter? Det var bara mest att gå igenom hur man skulle göra. Du menar, då är de här dojorna inte så mycket att ha alltså? Vad är det för storlek att börja med? Det ser ut som en 50. 48. Ja, 48. Ja, det är lite för stort för mig det. Jaha. Det fan var ju dödfräsche, så sett. Men skulle du kunna använda dem här med några tjocka strumpor i då? Ja, men nu fungerar ju vissa. Nu kommer jag använda dem här i ett år innan jag slet ut skosulan. Okej, okay. Jag får ha dem med i bilen och så ger jag bort dem till någon när jag gör de här väsktävlingarna. Är det någon som hittar mig och har storlek 48 så behåller jag dem här i bilen. Och så kommer ni fram till mig och så säger ni att ni har storlek 48 och vill ha ett par solid gear. Då får ni de här utav mig. Ja, vi kör, vi startar nu. Tills de är borta. Jag lägger dem i bilen så att de är med hela tiden. Så. Stegen då? Stegen tar jag med dig gärna. Det är ju min kompis Kai som har försett oss med nya stegar. Vilken kompis då? Ja, jag har en jättebra kompis. En kompis har jag. Det är alltid något. Här, så. Du får klippa upp det där lilla buntbandet. Ja, men det är bra. Jag är ganska lång då. Så ofta så är stegen för lång för att få plats på stället. Hinner ni få ihop det här idag eller nej? Jag kommer fortsätta jobba efter 4, bara för jag har jouren så... Just det. Vad fan ska jag göra hemma? Nej.
kan det vara jobbigt lite. Så jag försöker få ihop så mycket jag bara kan idag. Hampe fick ställa sig där och börja knacka och lägga sand och packa och allting. Medan jag stod och rev ut allt det gamla då. Ni fick göra det också för det... Ja, det var ju inte med från första början utan det skulle vara klart när vi kom. Okay. Men då pratade vi innan då och ville han göra hjälp. Så blir det ibland. Ja, det finns ingenting vi inte kan lösa sig. Vad kallas de där för? Olipex. Olipex är det. Så då har vi dragit, så ska de in bara här under, under värmepumpen. Och sen ska de isoleras? Ja, precis. Då ligger bakom det där. Bra. Jag har ju bara hört, Armaflex får du inte använda utomhus. Men Aeroflex får du använda utomhus. Så nu blir det svart. För den gråa blir så jävla, jag tycker det blir så jävla fult när den drar den. Varför var man inte ha Armaflex utomhus? Den orkar inte stå emot, ja, men typ vät och sånt och släpper det och sån här grejer. En väldigt stor utedel. Ja, för den var riktigt rejäl. Ja, den andra som var ju liksom, den var så hög. Mm. Den stod inte ens på alla fyra benen, jag vet så. Men det handlar ju om att serva och underhålla era luftvärmepumpar, luftvattenvärmepumpar. Vi kan serva dem och underhålla dem om ni inte fixar det själva. Det är viktigt att hålla rent, göra rent droppskålar och se till så att det här vattnet rinner ut och att fläktbladen inte får en massa skit på sig så det blir ojämnt och sådana saker. Det finns massor med små saker man måste titta på. Sen är det något filter också inne i anläggningen, va? Eller sitter det här ute? Nej, det kommer bli där inne sen. Ja. Service, underhåll, reparationer, helst förebyggande underhållsarbete. Det tycker jag är jättekul, än att åka ut på jouren. Jouren är bra, men det är också jättekul att förebygga onödiga jourutryckningar. Och den här har ju en livslängd på gud vet hur länge, bara man håller efter grejerna. Mm. Och så blir den uppkopplad på nätet också, eller hur? Ja, precis. Så du kan analysera allting från appen. Det är så mycket teknik i de här idag så det är helt fantastiskt. Hampe har bra koll, han får sköta det där. Ludvig lär sig massor så han kan sköta Göteborgsavdelningen. Jag tar skorna med mig och lägger i bilen ett par 48, alltså glöm inte det nu. De kommer ligga i bilen så den som är ute och åker har storlek 48 och ser min bil. Och stannar mig, får de här dojorna. De är jättefina. Där uppe ser ni de här vakuumrörssolfångarna. De är extremt effektiva och solen värmer ju upp det här. Och sen så är det ett runt rör och så är det en kollektorplåt bakom som gör att solstrålarna studsar ner och värmer upp hela röret. Han har två stycken OPC-15 vakuumrörssolfångare, samma som jag har hemma. Jag vet att de är extremt effektiva och alltså så driftsäkra och driftsnåla. Jag har haft mina alltså i 15 år, jag har i stort sett inte gjort någonting. Jag tror jag har bytt en cirkulationspump. Snacka om att det är gratis energi. Du lagrar värmen ner i en ackumulatortank. Du får den gratis från solen. Att inte det här är mer utbrett, det är för mig jättekonstigt. Jag var iväg och hämtade lite material. Men sen så ringde de här när jag var borta och sa att vi har ju fått fel tank. Va? Ja, det sa jag också. Va? Jo, då är det så. Vi har ju snackat om att den här har ju solslingor och vi vill ju ta tillvara på solslingorna och använda dem, så det är ju gratis energi. Och den tanken som vi har fått har inte anslutning för solslingor. Det saknas två rör. Den rackan saknar vi två anslutningar på till upp och retur för solslingorna, de här. Men det var ett LSK-nummer fel. Det var en siffra fel på sista LSK-siffran. I beställningsorden? Eller? I beställningsorden. Jag fick en lista på det här skulle ha. Perfekt. Skickade det till Jossen och fick tillbaks pris och sa ja, men det är bra, beställ det. Sen så visade det sig att nu när vi går tillbaka och tittar att jag har ju fått fel siffra från den som hjälpte mig att ta fram exakt vad jag skulle ha. Så står det fel RSK med rätt benämning och jag använde mig av RSK-numren när jag gjorde beställningen. Så på torsdag till 95% chans så har vi rätt tank här. Mm. Vi kan ju göra i ordning utedelen och värmepumpen. Vi kan göra klart givera fram och trevägsventilerna, båda kan vi koppla in. Få i ordning styrningen för solvärmen kan du också få till. Men du får ju hinna med kanske få fram en del rör åt det här hållet. Ja, det gör jag ju idag. Det gör jag idag. Ja, fan. Och då kopplar jag in därefter. Ja, för den där jag ska göra, du drar ner två piper, kopplar på här, drar ut två piper, trevägarna, och sen kopplar upp allting. Så den där behöver vi göra sen. Vi ska ju konka ut den här och konka in en ny också. Det får de göra.
kommer de inte göra. Nej. De nya tankarna har kommit. Ludvig, det vart ju lite stopp här med alltihopa. Så vi har varit, han är ju inte klart med allting helt och hållet. Så Ludvig åkte hem till Göteborg igen. Eller han fortsatte med sin semester. Så Samir är här och... Tja Samir! Tja. Det kommer ju alltid vara vattenfyllt. Så då, när solfångaren kommer in så kommer det ju värma vatten i tanken. Som värmer vatten i slinga. Eller i varmvattnet. Och sen så har du ju värme in. Och som värmer vattnet som värmer varmvatten. Klarar du av vad luften det? Och det är precis. Oh. Inte jävlar om den här tanken har varit fel, vet du. Vänta lite Sami, vänta lite, vänta lite Sami. Nu ställ ner. Oh. För lite regn och sånt och det är som att jag har elen här så drog vi på kåpen av det. För vi var ändå klara med all rördragning och elinkoppling och alltihopa. Den är inte så som jag har gjort här, det har jag kopplat in. Strömkopplingen är gjord. Rörarna är kopplade, isolerade. Nu kommer tanken på plats. Vi ska koppla in kall- och varmvattenrörarna mot den. Solfångarrörarna ska kopplas in mot den. Och sen så ska rörarna, de interna rörarna som jobbar med att värma upp tanken, ska kopplas in. Sen är det drifttagning. Håkan, han har cyklat fram här. Är Håkan cykel? Ja, han har fan cyklat. Cyklar han innan han var det. Vad fan är det han gör? Oh. Det här går ju. En liten centimeter för att vi får igen det, va? Visst att den här bilen ska komma till användning. Men det är andra gången nu som vi kör en transport, tung transport med den här. Eller något stort och otympligt. Den som vi hämtade in i Gamla stan. Som jag, Dan och Evin. Ja, den var här. Ja, då kom de med truck och körde in den. Nej, vadå kom med truck och körde in den? Vi lyfte in den här i helvete. Jo, det finns en film på det. Ja. Ska jag kolla på den ikväll? Vart går listen emot? Den går fan hit. Ja, det ska fan gå alltså. Annars får jag be om ursäkt till Mercedes. Fan. På håret. Ska vi kolla hur mycket det är eller? Ja, det blir ju kanon. Är det Håkans puck att få ut den nu eller? Bra. Kattuggla. Ja. Det är två unga tror jag. Men ett halvår senare med. Ja, nu är vi här ett halvår senare efter att Irmas hus har blivit färdigt och hon har flyttat in och allting är frid och fröjd. Det är väl bara det att Irma och Marcos husprojekt här tog rätt mycket tid för mig. Jag var här i 8 månader och då har jag inte hunnit hjälpa Marco någonting. Och nu får jag höra att det ser ut som det gjorde tydligen för över ett år sedan hemma hos Marco med skräp och säckar och grejer. Allt är kvar där. Allt är kvar. Men du har fått ett fint hus. Jag har fått jättefint. Nytt och fräscht. Ja, nytt och fräscht. Hampa har varit här och hjälpt till massor. Jag har kört massor och det har varit massor med folk att hjälpa till. Ja, absolut. Nu bara frågan nu, hur ser det ut hemma hos Marco? Vi hade ju ett belysningsprojekt på gång hos Marco som rann ut i sanden när Irma-huset kom igång. Ja. Så ska vi... Har du tid? Ja, absolut, absolut. Du vet, om ni minns hur det såg ut det där. Jag har förträngt. Det gamla elcentralen. Den är från 1800-talet typ. Ja, och jag är fortfarande inne på, alltså, för det kostade jättemycket pengar. Och sätta upp det. Jag vill att vi ska sälja de där delarna. Men, ska vi lägga ut det på blocket, tänker du? Ja. Det kommer att sluta med att jag får betala för att de ska komma hem där, eller? För att det är så gammalt. Men och jag förstår det som det. Nu när den stora elcentralen har, det som kan styra det kan passa in i så här liten klump. Typ. Ja, jag tror vi kan komma åt det, mer åt det hållet. Ja. Funkar sängen? Va? Jag tänker, funkar bastu? Vad det funkar bastu? Funkar där alla tuss och allt? Nej, där har vi också lite jobb att göra. Ja, det har vi. Ja. I alla fall städa. Ja, men och sen så... Men det har han väl gjort, han har inte gjort det? Ser du? Vänta, det här, vi måste ta en sak i taget. Så sluta stressa upp mig med alla projekt som ska göras. Det är för att jag får panik, jag har högt blodtryck. Vi tar elen. Vi börjar med elen först. Lugn och ro. Tack. Elen inne, och så belysningen ute. Ja, exakt. Vi börjar där. Och sen hade vi... Under tiden kan vi titta på det här med bastun och det. Ja, men du behöver inte känna dig stressad. Nej, nu tittar vi först elcentral och sånt. Vi börjar där. Ja. Du är lite grann som jag också. Det är inget bra. För då blir det små duttande överallt. Det är våra bokstavskombinationer. Så jag ska ställa lite. Nej, vänta, jag måste göra det här också. För en räkning. Ja, den riva räkning. Så du måste få en skåp till bastu någonstans. Utanför. Du kan ställa till viskegrejer och sådana. Ja. De är hullimullin överallt.
återigen, en sak i taget. Nu kollar vi elcentral. För här funkar allting som det ska. Du har flyttat in. Så länge i alla fall. Så länge, det funkar jätteperfekt. Det funkar. Ja, mm. Det är lite småfix kvar, men det blir jättebra. Så, nu drar vi hem till mig. Ja, ja. Hej då bara. Du kommer få vara med där också och hjälpa till, Irma, du vet du. Okej, okay, bra. Han behöver mycket hjälp. Kommer du ihåg när det började här? Vi stod på altan och jag frågade dig, när vi stod i ditt gamla hus, så frågade jag, ska du bygga ett nytt hus? Vem ska vara byggledare? Okay. Nu har vi fått huset i stort sett utdömt. Och det ska, vi tänker att det behöver rivas och byggas nytt. Yeah. Vem ska driva det här projektet? Vem ska vara byggchef? Jack. Hur tänker du då om du ska hålla med gubbar och tider och det är vabbningar och det är sjukskrivningar och de går in i väggen? Ja. Vet du, det är så här att om de kommer hit och jobbar, de måste jobba, inte vara hemma med sjukbarn. De måste komma hit varje morgon klockan 6. Okej. Okay. Mm. Och om barnet är sjuk, mamma kan passa barnet. Okej. Okay. Mm. Just det. Det är bara, det är arbetsplats, ingen lekplats. Just det. Ja, de måste komma hit. Ja. Mm. Okej, Marco, det finns något att bita i här. Absolut. Det finns lite att göra. Ja. Mm. Ja. Skulle det vara roligt? Det är jätteroligt. Om det är jättesnygga pojkar också. Nej, jag skojar. Pojkar också? Nej, jag ska inte välja med. Nej. Ja, du får fylla med dig. Nej, jag vill inte. Nej då. Annars ska jag börja. Ja, jag vet. Nej, du ska inte flamma. Marco behöver mest att sparken i asslet. Jag vill inte träffa Irma och Marco på säkert 3 månader någonting. De har haft mycket, jag har haft mycket. Men nu träffas vi, snackar lite. Och så får jag höra att Marco har ju fortfarande samma läge hemma hos sig som han hade då för i stort sett 1,5 år sedan när vi drog igång det här husprojektet. För jag har inte haft tid att hjälpa honom någonting. Så nu är vi på väg till Marco och vi ska kolla på vad är det vi ska göra där. Uppdatera oss lite på den här elcentralen som behöver bytas. Vi ska titta lite på ytterbelysningen. Och sen hör jag att Irma säger att det är någonting med bastun. Det nämns någonting om det här stora svarta golvet som han har lagt in i köket. Att han kanske vill ändra på det. Så det kommer säkert dyka upp lite nya saker. Man kan väl säga att det här är kapitel 2. Kapitel 1 är klart. Irma har flyttat in. Nu kommer kapitel 2. Nu åker vi hem till Marco. Jag har ingen aning om vad som händer. Men det är väl bara att ni hänger på och kollar. Det här kan ju bli precis hur som helst med de här två. Utan tvekan. Varför stannar vi? Ja, jag vet inte. Marco stannar och backar. Jag har ingen aning om vad det är. Jaha, det är någon han pratar med. Där. Hur är det att ha Marco som granne då? Nej, det är för jävla jobbigt. Det är det va? Om du bara visste. Vi har inte en lugn stund där hemma. Lycka till. Ja, men alltså, nu börjar vi diskutera solel här nu då, helt plötsligt. När vi ser taket och solen som värmer på oss. Ja, det är ju alltså, jättemycket sol här. Det är söderläge. Men lutar inte taket fel? Jo, taket, men man kan sätta det som Hampus sa. Man kan sätta det så här. Ja. Det är som fiskfjäll. Ja. Så nu vill ju Mark inte ens ladda elbilen. Nej, eller det, hybriden. För att jag har bundit det på 300 öre kilowattimmen. Ska vi googla? Vad är nu på rörlig pris? 28 öre kanske? Nej, inte ens det. Men, alltså, men vintern är inte här än. Nej, men snart. Ja, och då får vi se, kanske jag som skattar i slutändan. Ja, så kan det vara när det bränner iväg. Nästan så att jag, inte önskar, men att så att jag bara så här, bra att du ändå band det där ett år. Bra, man. Jag kör ju allt annat rörligt, jag vet inte varför. Ja, men det händer, det bara händer. Ska vi gå in och titta på elcentralen? Ja. Du, jo, en till er nu när vi ändå är här. Det växer. Nej, precis. Den där är fin. Den där, för den där var den helt som noll. Men vad är det här? Det här är inte Brian-väskan, va? Det här är Brian-väskan. Okej, okay, nu är den ner på noll igen. Ja. För att, kom ihåg att det var läckage. Vad är det? Kan vara kondens. Okej. Okay. Hoppas det är kondens. Ja. Kolla, nu börjar det. Det finns någonting som kallas för Brian-väskan, blå vätska. Och den tydligen, den vätska åker ner till borrhålet på någon vänster. Och det här läckte det väldigt, och nu är den nere på noll. Och det var den förut också ganska ofta. Tills vi böt slangar här och sånt. Vad gör Brian-vätskan? Den åker ju ner i borrhålet och alltså värms upp av marken. Okej. Okay. Och så kommer den upp förvärmd och värmer upp vattnet. Mm. Så att du inte behöver använda e-patron lika mycket. Och den gör några grader, då sparar man pengar på den. Ja, för det läckte ju från röret, var därför det försvann hela tiden. Men kan det vara en ny läcka nu då? Kan vara. Hur gammal är den här läckan? Den är ganska gammal. Alltså den är ju
18 år tror jag typ. Men det funkar ju för övrigt förutom att vi tappar brinerväskan. Men så vi det har kan ju vara gjort en del konstgjord andning på den här. Vi har bytt cirkulationspump. Vad kostar en ny värmepump då? Hur långt ett snöre? Jag vet inte. Den pajar i vinter. Det är då det brukar gå sönder. Då spricker det så går det helvete. Och så ligger vi på 300 öre på Ja, just det, så alltid går på elpatroner. Ja, så går allt bara smack in på elpatroner. Ja, fy fan, fick jag svettningar. Jag har varit här förut. Ja, känns det. Jag har också varit här förut. Nej, fy fan, var det så jävla ljud. Och det här är kaoset. Ja, men där är gamla antennkablar. Det där är lilla problemet. Det är inga, det där är ju antennkablar. Okej, okay, jag tittar på allt. Gå in där och titta, Hampe. Jo, men det var ju det här vi skulle byta ut, sa vi. Sen kom det en pandemi och det kom ett husbygge emellan. Yes. Så nu står vi här. Nu är vi tillbaka på ruta 1. Vi hade en plan. Vi satte upp en strömbrytare provisoriskt som var testkört nu i några år. Just det. Ja, det funkar den? Det funkar. Bra, då har vi testkört den. Då har vi testat den. Ja. Ja, men det var ju här det började. Sen kom pandemin och så bara, det var ju bara att stänga ner allt. Jag var ju mer vansinnig när jag byggde det här huset. Jag ska ha värsta, man ska styra allting på en knapptryckning. Markisen skulle åka ut samtidigt och bland TV skulle tändas, det skulle gå ner ju enkelt. Ska det vara? Nästan skruvknappar. Alltså, Man ska kunna dimma de olika områdena av och på och så dimma. Och kanske via telefon. Behöver ingen värsta. Ja, ingen, jag så här har jag kommit på. Jag målar alltid in med ett hörn. Mm. Och så pajar någonting och sen så måste det liksom... Vad har ni hemma? Lite blandat Schneider Weiser. Ja, jag kör också Philips Hue och Weiser. Ja. Och det, jag är helt nöjd med det. Ja. Och så tryckknappar också då. Så det går att tända och släcka. Vi har ju kartlagt det här lite när jag bytte ljuskällorna. Så kollade vi lite och drog om lite kablar. Så vi vet ju hur det är kopplat. Så vi har ju en plan på hur vi kan göra. Det här är ju jag från 1800-talet. Så när vi byter det här så kommer det... Då är ljuskällorna ju bytta och klara så det kommer lira. Mm. Ja. Då måste vi bara titta på detaljerna här då. Och det faller lite på Hampe då. Men gör man, river man ut det där så kopplar man in en lite sladdar i en liten ask. Märka upp och plocka bort och ta bort det gamla. Jesus, vilket jag. Så får vi se vad det blir. Beroende på vad det blir för nytt system. Det blir spännande. Ja. Ja, eller hur? Ja. Det är bara att i min värld så är det där. Okej, nu ska jag se. Vi börjar med att dra ut. Vi börjar med att dra ut den här då. Den där klipper jag och så kopplar vi in den någonstans. Så det är det här. Ja, det här är ju... Ja, det ligger ett litet ormbo där. Det är vetenskap också. Där nedanför, ja. Just det, jävlar. Vad fan har du där? Ja, det är nog... Det var ju någonting. Jag hade ju en dator som styrde, vet du det, fasadbelysningen. Alltså så gammalt var det. Men den är väl utkopplad? Ja, den är, precis. Den här kabeln, den här är gammal. Till satellitdiskarna. Men gud. Så den här ligger och slår då när det... Att du inte har klipp... Ja, men hur ska jag... Det där är mitt liv. Hur ska jag komma upp där? Och klipsa av den där. Vänta, dra inte... Nej, ta luckan där uppe. Vad fan är det? Du får inte dra sönder. Det är luftburen internetfiberkabel där. Så att du inte drar det där nu så att du tar sönder så att då får vi ingen internet. Och det vore inte kul. Nej, men vi skulle ju bara hit då och titta på elcentralen där nere. Mm. Och då upptäckte vi att det var fel på värmepumpen. Det fanns inget tryck i borrhålet. Och sen skulle vi gå ut på bryggan och titta på belysningen som inte funkar. Men när vi går förbi huset då så ser vi den här kabeln då som ligger och slår och har gjort ett tag. Så nu är vi här uppe och klipper av den kabeln. Vi ska hit och göra en specifik del. Men det slutar med att vi hamnar i andra änden helt plötsligt av någon konstig anledning. Vad bra det skulle vara med solpaneler här uppe. Du skulle kunna ha flera rader med solpaneler här i en jättebra vinkel. Det är rakt söderläge. Sol hela dagen. Fan vad han skulle spara ström på det antagligen. Men det är jättestor... ska vi göra där vi... Ja, vi ska göra det vi kom hit för. Nu är jag också där och fladdrar. Nu går vi ner till bryggan. Det är våra bokstavskombinationer. Tranquilo. En sak i taget. Nu är vi ner på bryggan här. Och pratar belysningar. Min dröm. Jag pratade med någon från Philips Hue. De har ju en LED stripe som är någon form av klassat så att den ska tåla. För att jag sa, ibland kommer det i vågor. Den ligger inte under vatten, men ibland kommer det i vågor. Mm. Så det kommer komma vatten på den. Men lägga en här under. Så att det lyser ner mot vattnet. Jag tänker nu är jag inne på detaljer, men det vore ju schysst, alltså, så här, nu, de här lyser ju vanligt med vitt gult ljus nu. Men om man har en färg på LED stripes, att man har samma färg då på... Marco pratade om Philips Hue LED strip som går att sätta där, och Hampe då tänker att det ska vara en sån här som skiftar färgen väldigt sakta. Det är som
färgerna flyter fram igenom den, och det är ju döhäftigt. Så de är inne på lite detaljnivå här. Är det prio 1? Nej, men vi kom in på en liten detalj. Det var ändå lite trevligt. Ja, exakt. Lite så här fin snickeri. Ja, och vi måste ju ha nätet hit ner. Vi måste ha internet hela vägen. Ja, för det kopplar ju upp via blåtan. Man får sätta en brygga här nere. Så kanske man får komplettera med någon lampa på vägen ut på bryggan här i sådana fall, eller på den där spången. Ja. Hittade en av våra vidbeställningar som vi har. Det är den här som man klickar fast så att man kan klättra upp på den. Den kan vara bra att ha, så man tar sig upp på ett säkert. Hur länge har den stått här? Ja, det var väl ett år sedan vi var här sist, tror jag. Nej, men nu är vi tillbaka igen då. Ja. 1,5 år senare ungefär. Och jag kommer ta det lugnt i höst. Okej, okay. Ska du vara med och jobba? Ja, jag kommer inte smita iväg och kolla på Netflix och sånt. Inte? Okej, okay. Inget tv-spel? Nej, inte sånt. Nej. Okay. Borta Marco, jag var tvungen att vila lite. Inte gå och brygga kaffe eller leta efter kaffebönen och sånt där? Inget sånt. Nej, okej. Nej, men fan vad bra. Det finns tillgänglig. Men underbart. Och så arbetsskorna på då. Ja, jag är nog på taket. Ja. Ja, det här blir säkert jättebra. Ja, vi kan nog. Ja, vi kör. Ja, men bra. Okej. Okay. Nu är vi igång igen, men det viktiga med mig och Håkan, tror jag, Hampus är mer samlad, mer strukturerad. Jag och Håkan kan vara så, men det där måste vi fixa också, så vill vi prata om det, utan vi måste bara bena av en sak i taget. Och nu är det elcentralen, styrningen till den och lite belysning här ute också. Vi börjar där, och sen så, det finns ju en miljard grejer att göra här som inte fungerar. De här... Nej, inte gardiner, vad heter det? Markiser. Och behöver utemöbler till altanen. Det finns ett golv som behövs bytas. Och det är lite... Behöver städas där inne och det behövs fixa ett nytt... Jag vill ha nya köksluckor också. De har också gjort sitt, det är 17 år gammalt. Men sagt, en sak i taget. Nu börjar vi med melen och belysningen. Och sen, det är kapitel 1. Yes, välkomna. Never ending story. Sen när vi är klara med allting, då kommer allting paja från nytt. Så det blir never ending story helt enkelt. Vi flyttar in. Japp, hejp. Jag ska dra upp allting i tanken som vi fick igen då. Vi kan dra igång systemet. Fylla upp bankerna, luft ur radiser, luft ur utedelen. Eller sån skit vi ska hitta på idag då. Så. Och det där är alltså till en upphängning eller? Eller vad är det för något? Vad fan mätte jag? Vänta, tog jag fel? Jaha! Vad säger du ingenting för? Emil, du tog mig fel. Det var ingenting man fick höra. Jävla kameraman. Fan. Ja, det här är ju skena. Takjärn. Då spänner jag upp det i taket. Och sen så hänger rören här, så det hänger så inte när vibrationerna kommer så är det stumt. Cirkulationspumpen nu som jag kopplar in, den styrs ju av den här enheten. Vid sommaren när det inte behövs någon värme, då stänger den av cirkulationspumpen. För att det är onödigt att stå och dra massa el på en liten pump när det inte behövs. Här är en givare för framledningstemperaturen. Vart det så mycket rör här så tänkte jag att det är väl lika bra att jag använder mig av dem och drar kabeln på. Till Emils stora förtvivlan. Elektriker. Det var väl smidigt och bra. För dig ja. Det blir mer jobb för mig, för du måste isolera dem, för jag är tejpat för fan. Det här är en vanlig inkoppling, PC1 har jag för mig. Jo, att den ska in på här. Så då är den styrd av kortet när det är varmt ute, som vi får veta av utegivarna som sitter där ute. Kommer in och berättar för den här och säger att ja, men det är ju sommar ute nu. Vi behöver inte ha värme i huset. Det är tillräckligt varmt ute. Stäng av allting. Sluta producera värme och stäng av cirkulationspumpen. Spara el för guds skull. Men är det så att du kan koppla den här typ till tipper eller det här då? Så det är elnätet? Du kan få den till telefonen och du kan gå in och styra med telefon och ställa... Öka värmekurvan, sänka värmekurvan. Vilket är rätt så smidigt. Om man är bortrest till exempel och ska komma hem och... Eller att man har åkt bort på vintern. Fan, vi höjde inte, eller vi kan ju sänka värmen lite, men bara så att det inte fryser i huset. Vi behöver inte ha elda på som fasen. På så sätt är det ju, ja, men jag tycker om de här maskinerna. De har tänkt till lite mer. Men varför? Men jag tog ju över bilen när jag började här. Och sen så köper jag aldrig nya grejer. Utan jag tänker, vad fan, jag höll ju. Men jag behöver köpa en ny kniv då. Och ny tuschpanna eller en bläckpanna eller någonting. Vi bara frågar skylten, han är 6 av allt.
i bilen. Den gössen alltså. Att han alltså bilörkens drat. Det är därför han fått sån jävla stor motor. Han ser han blir skit i bilen. Here on your knees, sit your in Oklahoma. Filmen när jag sjunger. Jag ska ord, jag måste, jag vet inte när jag ska hålla käften. Därför skiter jag i hålla käften. Aj, så sår där också. Jävligt passande mitt i näven. Och då kommer jag säga, om en hundskur. Ja, men nu är inte jag en sån person. Jag tycker jag förlorar så mycket känsla. Väldigt mycket känsla i det här yrket. Ska jag hålla på med en liten klämring och så ha handskar på och känner hur kommer jag ju tappa den och inte ens märka av det. Sen är jag ju en sån här petig jävel, ja. Vad sa du då? Ja men folk så här, de tycker jag om att... Folk bara linar och så drar de skiten. Sen så blir det så här, så bara drar man in det så syns det inte. Vissa linjer så pass mycket som de drar skiten så sticker det ut en stor jävla klump här. Det tycker inte jag är så jävla snyggt. Du är estet? Jag är estetisk. Estetiskt lagd. Ser du väl på hur jävla läcker det är? Ja! Det är en klämring. Den som nyper åt mot röret sen. Och då går ju klämringen in då och så pressas han in så den går in mot röret liksom och nyper fast det då. Och sen är det sådana släter som du bara linjer och så drar du dem. Du, jag hittar bara dykrör 1563 här, mässing. En sån bussning som jag skickat till dig. Ta med en extra sån då. Så löser vi bara skiten. Ta bara en sån te så gänger vi linjer vi ihop ett så. Ja, bra, bra. Hörs vi? Ja, vad det ska ringa folk. Puss, puss, hej. Hej Frida. Hej igen. Hej. Gud, hej. Så här många samtal har du inte tagit på en dag innan. Nej. Imorgon? Yes. Vad gör du då? Här har vi glykol. Ny fräsch. Ny och fräsch. Propylen glykol, ja. Mm. Som vi ska spä ut. 50% sa de. När vi ska köra till såfångarna. Den här använder vi för att häller vi i glykolen och ut, alltså när, vi har, när det är utspätt och så det vi blandar väl det här i. Och sen så kopplar man på med en slang här. Så öppnar man där och så pumpar vi upp glykolen in i systemet. Det är fredag imorgon. Det är vem får göra då? Tycker jag kanske. Ja, det är med. Men får du, då är det baksnus som gäller. Ja, det är fredag. Och då, vadå, har du någon regel där? Nej, det är så gammalt det. Varje fredag är det baksnusfredag. Så det fan måste vi hedra. Jag har faktiskt trillat tillbaka och gått och tjuvat på Emils snus. Här dosen är perfekt för den som du snusar två. Mm. Då har jag sista två, då är det alltid två priller kvar va? Om man går och snilter, vet du, då har jag en kvar. Fan ska jag med den? Måste jag öppna en helt ny. Nu har vi fyllt systemet med vatten då. Vi är inte färdiga med solslinge eller solfångarsystemet än. Det håller Emil på med nu. Men vi har pressat alla presskopplingar. Eller vi. Emil har pressat alla presskopplingar och straffat alla andra kopplingar. Alltså dragit åt alla klämringskopplingar hela den biten. Nu ska vi starta och se och göra inställningarna. Bara för att ja, för själva med värme och tappa vatten och ställa in vad det ska vara. När man luftar, hur gör man då? Ja, Emil. Hur gör man när man luftar? Så se, vi har luftat radiser där uppe. Men innan det så har vi åkat på slangen här så vi har tömt luften i tank. Sen så öppnar vi säven så vi bara kan bara trycka ut en jävla massa vatten så vi får ha luft i utedelen. När vi väl fyller så är det väldigt mycket luft i systemet. Så ja, då står vi och matar runt bara för att försäkra oss. Sen så har vi ju automatiska avlyftare. Till sen när volymen kommer öka, då kommer luften komma ut på det sättet. Sen när det blir varmt från kallt och varmt. Det finns en väldigt smidig funktion med den här. Att man kan gå in och köra ett avluftningsprogram i den här. Sen när vi väl har kopplat in den här. Det är bara driftsättet och så får vi se. Får vi väl köra kanske en sån två vänner. Kanske så. Nu äntligen. Så. Slår vi på. Vi slår på den. Vi ska springa ut och slå på här ute också. Slå på. Så. Och just det. Det som ni inte har sett. Som jag har gjort också. Jag kollar fasföljden här. Det är som att den här är trefas. Så är det viktigt att man ser till att man har rätt fasföljd. Så att fasen är rätt. Så jag fick faktiskt skifta två stycken. Så det är förmodligen skiftat i fasföljden någonstans innan vi är inkommande. Hur gör man då? Alltså när du... Aj. Man får mäta med spänningsprovaren. Jag har en spänningsprovare som visar om det fasföljden är åt vänster eller höger. Då vill man ju ha den åt höger så att det går åt rätt håll. Annars så går...
kompressorn baklänges i den där och den mår den inte bra. Så ställer vi in allt lite grovt här hur vi vill att den ska jobba. Vad har vi? Har vi en extra buffertank? Ja, det har vi. Prioritera värmekrets, ja. Elektroanod i tank? Nej, det har vi inte. För så aggressivt vatten har vi inte här. Bara bekräftar vi. Vill du bekräfta så styrkonditionen väl tillbaka. Nej, men vi bekräftar där. Så. Då är det bara att vänta. Tappvattnet är inställt på 60 grader. Värme ut i huset är inställt på 22 grader. Så ja, så fångar systemet och spolar den och fyller på med mera sprit. Eller mera solglykol. Hur fan är det fredag då? Jag har jouren. Jag har inte jouren. Du har inte jouren. Du får dricka bärs. Jag kan dricka en öte. Det kan du få göra. Som den äkta broder jag är. Ja. Den som väntar på något gött väntar oftast för länge. Åh jävlar, jag drar ur den, ja. Öppna klamma. Tack. Perfektus. Ska vi bara dra den nötten där så. Nu är det sista. Ska jag bara dra åt den här volymen där så. Så vi vet att. Kan vi börja mata runt lite sprit. Han är lite för stor förbannad jävla tångjävel. Åh! Jag är inte alkoholist. Nu gör vi enligt tillverkarens på den här solglykolen. Det ska späsa ut med 50% vatten. Så nu fyller han på med hälften vatten, hälften sprit. Och sen så ja, ska vi bara slå igång den där och så tugga runt det. Innan vi skickar upp den mot solfångarna. Ja, vi stängde ju bara av där så vi inte fick upp en massa mer luft än nödvändigt upp till solfångarna. Klart! Ja. Nu är det bara det där och du ska isolera, sen är det färdigt. Mm. Mm. Sen är det helg. Sen är det helg, ja. Och tack gode gud för det. Vad har vi gjort? Ja, men vi har installerat en luftvattenvärmepump, en Bosch med solfångare. Ja. Inte illa. Nej, det är fantastiskt. Varmt har det blivit. Det kollar vi. Har vi kollat nu. Luftat ur allting. Jag har inte fått något larm än. Nej. Så allting funkar förvånansvärt bra. Ja, det känns ju jävligt bra. Ska bara kolla så allting är tätt återigen. Ja, det. Ja, en lite små droppe här var det kan det komma. Och snyggt blev det också. Ja, grymt. Ja, jag vet inte. Tar vi helg? Ja. Ja.